Nu ska det handla om det här med relationer som kan vara fantastiskt härligt, kan vara lite komplicerat och det kan vara lite krångligt ibland också. Och då finns det ju vissa par som är så otroligt underbara så att de delar ju med sig av alla de här situationerna som kan hända och också faktiskt hjälper andra som Bingo och Katrin. Ni är här och inte bara bakar chokladbollar. Vi ska innan vi börjar prata faktiskt ta och lyssna lite grann på er podd. Först så går man upp i sängen, sen möts man liksom i köket. Kan jag inte den? Och man bara, just det, fan, sorry, jag fixar det. Och sen bara, ja just det, då har man möts inne på toaletten och sen så står man precis där. Varför har ni inte tagit den här skon här då? Du vet, vi har ju den här skoten. Ja, ja, men absolut. Och vi hörs väl lite senare, tack för en underbar morgon. Och så bara, så är det allt. Och sen så typ går man ut på gatan och då hör man någon som knackar på rutan. Det jag tycker är så roligt är att du sitter och garvar i bakgrunden. Men det är ju så. Men det är ju så ofta att faktiskt i en relation, eller ofta, men många gånger så är det många människor som går in i försvar. Nej, men så är det inte alls det. Ja, men jag är inte så försvarig av mig. Jag är ganska realistisk och jag hör ju att det är så här. Men jag tycker ju då, för att försvara mig så tycker jag så här, om han bara kunde sköta sig lite bättre så hade vi sluppit allt nj. Ju mer han ställer upp skorna i skohyllan, diskar efter sig, städar under, desto mindre än nj. Blir det mindre av det då? Kan du anpassa dig då när hon önskar nej, det? Nej, ja, det kan jag göra till viss del. Men jag tror till viss del. Ja, men det, problemet med tjejer eller kvinnosläkter är att ger man en lillfinger och tar med hela handen. Det är så här, umgås man en hel helg, då är det så här, vi umgås aldrig, vi gör aldrig någonting. Och ser man borta i 2 veckor, vi hittar aldrig på någonting kul. Så att, ju mer jag städar, desto då trycker hon gränserna. Mm. Och du tycker det är lite jobbigt då att hålla ordningen? Ja. Eller att de trycker gränserna? Ja, men då blir det, skulle jag börja städa, då skulle du, alltså städa i större utsträckning än vad jag gör, då skulle du börja ställa, tycka så här, men gud vad bra, nu kan jag liksom ha det. Alltså, kanske, men ja. Det handlar ju mycket om att man, alltså, det kanske är ganska vanligt att man dras till, eller att man blir ihop med någon som inte är lik en själv. Vi är ju extremt olika, jag och Bingo, och ja. I vissa avseenden är vi så olika så att det är ett under att vi inte liksom slåss ibland, för att just det här med att jag är ju väldigt ordningsam, vill ha liksom tomma ytor, bort med grejerna, stoppa vitt, in i lådor. Ja, men jag vill ha liksom ordning och reda. Det är jätteviktigt för mig, för att kommer jag in i hem och det är en röra och hans träningskläder hänger över en stol och skorna står inte i skohyllan. Och jo, men det är någon, 3 barn också. Och så alla barn det är som inte bara, självklart. Nej, men nu pratar vi om dig och mig här idag och inte barnen. Och du är nästan i samma klass som våra 1-5 år. Men det jag tänker på då, om han möter dig och städa, kan du möta honom med att säga, ja, men det är okej att det hänger en träningsjacka ibland, eller att det är okej att det ligger lite slängt, eller är det han mest som möter? Det jag ogillar är den här nolltoleransen och att det tar så stora proportioner. Alltså, jag tycker att man behöver lite terapi om man mår så dåligt för en sko som står alltså, sådär. Alltså, det kan inte vara det första. När vi stod och bakade, jag hade gått upp i förväg med alla barnen står och bakar. Och du kommer upp och det första du säger, men gud vad ni skräpar, alltså till Rambo som står där med mjölet och bara försöker hjälpa till. Bara, men ska en 1-åring stå och hjälpa till för? Kan inte han ligga på golvet? Ja, men alltså det första som kommer i din mun. Det är för att jag vet att det är jag som får städa upp efter. Ja. Nu är jag helt underbar att ni börjar så och prata om på det sättet här. Men jag tänkte på också att när ni träffades var det ju innan ni fick barn. Alltså vi träffades ju först och hade en relation tiden då. Tiden innan barn? Ja, tiden innan barn och sen tiden paradiset. Efter barn. Det var paradiset. Hur förändrades tiden när ni fick barn? För barnen är ju fantastiska i sig att man får. Men det är också det är som 2 helt olika. Det är som att man flyttar från en planet till en annan. Eller att man byter land eller kultur eller någonting. Det är bara så här helt upp och ner. Ja, jag håller med. Absolut. Till det positiva landet eller till ja, alltså det är klart. Alltså det är mycket jobbigare i ett förhållande med barn såklart. För att en män. Ni kommer bli, det kommer bli sån här mejlstorm efter det här. Men män, de är ju väldigt duktiga på att ta hand om sig själva. Men de har inte riktigt det här i sig att även ta hand om andra.
Men där, ni båda generaliserar lite grann. Du det säger så här, gör vi mycket. Kvinnor, de är så här. Och du säger att män är så. Ja, ja men det gör vi mycket. Man kan inte sitta och prata om undantag när man har en, liksom en podd som lyssnas av 150 000 personer. Då kan man ju inte sitta och varje fråga så här. Jo, men det finns faktiskt killar som torkar av diskbänken. Ja. Alltså, de är så här, en promille. Alltså, skit i dem. Nu pratar vi om stora massan och de flesta killar swipar inte av diskbänken efter sig, så är det bara. Jag tycker att det blir väldigt jobbigt ibland och sen upplever jag det som att det är lite så här tabu att säga att man tycker det är jobbigt. Ja, man får inte generalisera, det är väldigt känsligt. Men man får inte liksom, man får aldrig klara, man ska vara så tacksam att det är klart att man är tacksam att man har de här fantastiska barnen, men man måste ju också det är ju jobbigt när man inte får sova. Det är ju jobbigt att hämta och lämna och stressen. Alltså, det finns ju inget värre än att stressa till dagis liksom, för man vill ju inte att ens barn ska sitta där sist, eller det är ju riktigt stress tycker jag. Men det ni också har gjort är ju för att när man kommer över till den här andra världen och det som blir jobbigt och det som är annorlunda än det som är när man hade innan. Det är också, ni har ju gått i parterapi dessutom. Vad betyder det för er att göra det? Alltså det, jag tycker inte att parterapin i sig hjälper väl inte så mycket, utan det är väl mer att man alltså, kan... Ja, men skulle jag få prata? Ja, men du pratar ju, kommer ju aldrig till podd. Det här så här är när vi har podden också. Men då är det inga kameror, så då kan jag sitta så här. Ja, liksom. Kom igen! Om du är parterapi, då skulle du kunna säga så här nu. Katrin, kan du inte bara låta Bingo prata någon gång? Ja, det du tycker är skönt. Du är ingen bra terapeut. Nej, men jag är inte här för att vara en terapeut heller. Som att kolla på tennis. Ja, det är superspännande. Det. Men det är väl också det som gör att er podd har blivit så intressant. Därför att man sitter verkligen och bara så här... Ja, hänger med i ett vanligt snack. Liksom. Och hur ni vågar svara varandra tycker jag är rätt coolt. För det är ju inte alla som vågar vara så ärliga i relationer att man säger, nej men alltså kom igen. Det tycker inte jag. Jag lyssnade på en podd här den senaste när du glömde dina matlådor. Och där det var ett brev in om en kvinna som hade då, problem med sin man och barnet. Och då så relaterade du till Bingo och sa att ja, men det här är ju ditt problem. Nej, men så där har inte jag levt. Jo, men kom igen, det har du ju. Alltså, du är väldigt rakt på. Mm. Är det en styrka i er relation att ni är så ärliga? Jag tror att vi är så gränslösa. Gränslösa kanske? Ja, det är väl en styrka så att det blir det blir annorlunda på det sättet. För att jag tror i ett annat konkret sammanhang kopplat till relation så kanske det är lite filtrerat eller så. Så att vi kan ju relatera till våran egen och vi är ganska öppenhjärtliga då om våra egna tankar. Jag skulle säga att det är både och, alltså på gott och på ont. För att det är klart att det är fantastiskt att kunna vara 100% ärliga mot varandra i relation. Det tycker jag att de flesta människor pratar och drömmer om. Men när man är så pass ärlig, då kan det här... alltså det är någonting som försvinner då. För att, alltså jag till exempel, jag är ju för liksom, öppen och ärlig och blottar mig. Och jag kommer ihåg när jag och Bingo blev tillsammans precis i början och jag hade mens och kom ut i duschen med en så här tampong mellan benen. Och tråden hängde och jag skulle aldrig komma på tanken att det var något att vara generad över. Och går ut och så ska jag, och då ligger han i sängen, alltså var vi träffats några månader liksom. Det var helt sjukt. Och han, men han kommer från glamourvärlden och har bara varit ihop med så här, liksom perfekta tjejer med perfekta underkläder. Kommer jag ut och så ska jag ta fram ett par trosor. Längst ner också. Lådan längst ner. Så jag liksom ställer mig så här och börjar rafsa fram ett par trosor. Och han ligger, du vet, i sängen och bara... Ja, det var helt sjukt. Okej, vad sa du då? Fan är det här? Jag visste inte vad jag skulle säga först. Men nu har jag ju fattat att det är någonting fel. Ja. Jag dammsuger naken. Du dammsuger naken. Men det är, alltså, jag tycker inte att det är optimalt i en relation att man är på det sättet. Börja där. Det är det jag menar med på gott och ont. Ja. Men det här är ju då, vi sitter och tittar på er och berättar. Det är definitivt baksidan. Det är ganska lagom att komprimera ihop en timme. Men nu får du andas lite. För nu är det så här att ni gör ändå en podd. Och ni ska göra en podd live dessutom. Och det är ju rätt intressant. När är det? 29 maj. Ja, 29 maj. På Östermalm, på ett ställe på Karlavägen 73, ett café. Och det blev slutsålt direkt? Ja, det var helt otroligt var det. Men du är förvånad över att det är intressant att lyssna på er så här, just att man sitter och tittar. Men det här är ju otroligt underhållande. Ja, men jag märker ju på dig att du tycker det och alla tycker ju det. Kommer du? Jag älskar ju att prata om såna här relationer. Kan du inte vara konferenser och hälsa alla välkomna? Ja, men det är värdinna. Så jag kan vara värdinna. Jag lovar att jag ska inte vara någon terapeut. Alltså, det är det jag ska ha. Okej. Okay. Ja, men vet du vad? Jättehärligt att ha det här. Ni ska fortsätta och vi ska smaka
smaka på era med chokladbollarna sen. Kanske jag hinner med en liten quiz där, för den vill jag ju så gärna testa er på. Men vi är alldeles strax tillbaka, för vi ska ta en liten paus nu. Och då ska vi tillbaka till Christian som är hemma hos familjen Heidar igen och lagar mat. Och dessutom så kan ni där hemma, vi ska få svar på frågorna som ni på vardagsbordet.se har gått in och skrivit till både Anna och Gunnar om järnbrist. Vi är strax tillbaka.